Det kommer jag fel. Säg då. Aj, vänta. Aj, fan. Jag vet inte vad jag ska. Vi är på väg tillbaka till Malmö. Och vi körde förbi ett coolt ställe. Ja. Ett övergivet hus då. Och som nära vet har vi en passion för övergivna hus. På med bältet Johan, för helvete. Vänta lite. Det där är väl för fan för fel håll eller? Nej, nu kör vi tillbaka. Ja, vi har kört så. Här är det. Där då. Vi stannar här då. Jag backar och parkerar. Vänta. Sådär ja. Det låste bilen va? Ja, den tutade. Gött. Tutade på oss. Det är ett hinder. Där går vi över. Över dem. Kanske mer oskyldigt att gå över vägen istället för över några jävla... Ja, vi gör det. Grej. Nej, det är inget rör, eller? Nej. Det är inte bara trä. Det är en träpåle med en liten sladd över. Varför kunde de inte lagt sladden i vattnet? Vi trodde det var rör med gödsel i. Jag trodde de hade ett system som sprutade ut gödsel automatiskt. På ån. Kanske krävs mer än så. Vi har ingen bil i alla fall. Det står inget att vi inte får gå in. Jävlar vad rikt hus alltså. Rikt? Jag ser inte. Ja, där. Det är en gård. Jävlar! Det är awesome, ruiner. Det är fan så, man söker efter någonting. Om man finner något annat. Åh oh, jävlar! Vad är det? Och det ringer. Va? Vi var tvungna att stanna och kolla på ett ödehus. Det var häftigt. Vi är lite svaga för det. Vi hittade lite ruiner också. Vi var tvungna att kolla. Samma ställe. Filmar vi? Ja. Vi har kommit fram till att det här måste vara typ en gammal bondgård. Ja, vi drar nu. Jag tror att det kan vara minkfarm. En gammal ruin på det. Minkfarm. Nu glömde du bältet igen. Ja, just.